Det var en gång en vit fågel med en lila ryggsäck fylld av gyllene mynt. En sensommarkväll flög hon över de gula och gröna fälten för att nå de svarta klipporna vid det böljande ljusblå havet. En papegoja väntade där med blåa, röda och knallgula fjädrar. Den vita fågeln seglade genom vita moln. Hon hade bråttom till den svarta klippan med den färggranna papegojan. Han var en ond fågel med ett svart hjärta. Och de gyllene pengarna i den vita fågelns lila ryggsäck var en lösensumma för den vita fågelns gula ägg. Papegojan hade under en kolsvart natt kidnappat de gula äggen och krävde de gyllene mynten för att den vita fågeln skulle få dem tillbaka. Hon skyndade sig. Snart var hon framme. Den ljusa solen började gå ner och målade himlen i sprakande orange. Hon kunde utskilja de svarta klipporna och papegojans blåa, röda och knallgula fjädrar. Han hade med sig sitt band av rövare. De gnistrade av grönt, vitt och guld där de stod runt hennes gula ägg. "Welcome," cried the parrot. "Looking for your yellow eggs, I presume." The white bird landed on the black cliffs and looked the parrot into his radiant light green eyes. "Yes," she said, "I am." The orange light faded into dark blue while they stood there on the black cliffs. The purple backpack was emptied and the golden coins were laid out on a gray stone between the two. "Here you go, you filthy parrot," she said.